Jag arbetar i 2,5 år. Jag jobbar som försäkringsrådgivare på privatsidan. Så att jag gör egentligen allt från villahemförsäkringar till personförsäkringar, barn, vuxna. Ja, som tur är så länsförsäkringar är flexibla i dels sin syn på arbetstid och hur mycket man behöver vara på plats. Man kan kombinera arbete hemma till exempel. Det underlättar mycket om man är borta. Men sen så är det också det typet av arbete som inte är så fysiskt ansträngande. Så att det är tacksamt för kroppen. Vi arbetar ju väldigt mycket mot mål och har ju mål som är över tid. Ganska stora mål som man bryter ner så man kan jobba mot dem i vardag. På samma sätt så som vi gör i innebandy där man har ett mål för säsongen och så bryter man ner det till olika punkter. Så att det är många likheter man kan nyttja både det man får med sig från innebandy men också det man får med sig från arbete här i båda världarna så att säga. Vi är partners till FBC Kalmarsund för att det är en förening som jobbar stenhårt med jämställdhet mellan både dam- och herrlaget. Dessutom är det en förening som satsar mycket på sina ungdomar och har en stor och väl fungerande barn- och ungdomsverksamhet. Och det bidrar till en ökad gemenskap och en ökad aktivitet bland våra barn och ungdomar, vilket är väldigt viktigt. Att vi i LF Kalmar väljer att satsa så hårt på sponsringen som vi gör är för att vi vill bidra till ett Kalmar län som växer och är friskt. Det finns så många föreningar, organisationer och eldsjälar här i länet som gör mycket nytta för både oss lite äldre och för våra barn och ungdomar. Och då är sponsringen ett sätt för oss att hjälpa till att bidra till detta. Vi väljer vår sponsring med omsorg så att det ska vara först och främst föreningar som jobbar och har en aktiv barn- och ungdomsverksamhet. Det ska också vara föreningar som jobbar med jämställdhet. Med vår sponsring vill vi ge kraft för att skapa trygghet och möjligheter i Kalmar län.